Jaha, ja, tänkte väl mest göra ett kortklipp här. Nu är de här illustrationerna som Johanna, vår fantastiska illustratör, hon har gjort utskrivna färdiga på fotopapper och även signerade på baksidan, så som numrerade. Och det är de som ska gå ut till våra Patreons, de som skänker en lite större summa varje månad, som jag har lovat helt enkelt. Och nej, jag kommer ihåg när jag träffade Johanna första gången och ja, vi var ute och upplyste på Sommarlust i Kristianstad. Och när vi var klara med det så smög hon fram på mig och sa: "Hej Marcus, Marcus, jag är serietecknare." Jag bara: ja, du är serietecknare, tänkte jag det. Och de bara: "Ja, alltså om du vill det så kan jag göra en bild liksom." Jaha, så är det, så det kan du väl liksom. Ja, nej, och här ser ni resultatet, det absolut första. Och döm om min förvåning, det sa du ju att hur, eller ja, jag blev synnerligen förvånad när jag såg resultatet. Ja, och hon har ju bara fortsatt leverera. Alltså det spelar egentligen ingen roll, det sa du, det ger man en tema, det sa du. Ja, så gör hon det alltid, varje gång mycket, mycket bättre än vad man ens föreställer sig. Alltså när man väl liksom börjar planera projektet. För att inte tala om det som vi nu håller på med, som vi kommer släppa här inom ett par veckor. Och ja, frågan är om inte det är ett av hennes bättre alls då. Så ja, stay tuned. Skulle det vara så att någon av er är intresserad av att köpa ett av de här exemplaren, så är det faktiskt bara att höra av sig. Om intresset finns det här, så eventuellt skapar vi till och med en sida på vår hemsida, ja, där man kan gå in och beställa. Ha det gott!